Hallå bloggen. Nu är vi i en kyrka som heter Nimbus. Varför heter den Nimbus? Nimbus är ju märke på båt. Det är något marint säkert. Och Lennart står där med guran som inte är den gula guran. Den är borta. Och så är det Erik med den svarta guran. Jag tycker den är cool för att den har, nu ska vi se, det där. Det tycker jag är snyggt liksom, en enkel detalj. Får jag berätta en sak? Jag kan berätta sen. Är du taggad? Ja då. Mm? Yeah. Vill du säga något till din mamma? Hej. Ja, det var bra. Ja, det var det. Jag bara säger att jag har min gula gitarr, den finns ju va? Men jag har faktiskt köpt en gul gitarr till som jag ska hämta på måndag eller liksom. Imorgon kanske till. Det är en likadan Fender Talman Intercity. Den är jättegul. Så har vi Olle här. Som sköter hopparen sen. Ja, det ska jag. Och det är bra. Det är den kan vi ju blåsa iväg för att det blåser väldigt mycket. Ja, det fläckar ganska mycket. Så har vi On Slapping the Bass. Jimmy! Hej! Hur känns det? Bra! Är du taggad? Jättetaggad! Bra, härligt! Vill du säga något till din mamma och pappa? Hej mamma! Hej pappa! Så säger han och så går vi till... Och... Slapping the Drums! Matthew the Firecracker! I gotta tell you what I'm feeling inside. I can't lie to myself. Vill du säga något? Inget alls. Som vanligt, inget alls. Nej. Då går jag vidare. Och så står gänget där borta. Där. Okej, jag säger hej då. Hej då, vloggen.